Och jag kommer hata när jag kollar tillbaka på det. Vad fan, vad för ljud jag det här. Du ska vara stolt. Nu kommer jag med min nya singel. Varför gick jag med på det? Hejsan. Idag ska vi göra någonting så fantastiskt kul. Vi har förberett en liten kort vers och en refräng som jag ska spela in på gitarr. Och utifrån det ska ni sen få lägga på ett valfritt instrument om ni så vill spela lite trummor, lite shaker, så vill sjunga, vad ni nu känner för att lägga på. Jag kan inte sjunga. Jag kan inte. Det är nu min popkarriär börjar. Ska det ligga lite autotune på mig? Kan man? Har vi en sån? Ja, men inte live, tror jag. Inte live, nej. Det förstår jag. Kameran har inget problem med att sjunga. Då jävlar, då går det till helvete. Darkness, deliverance comes into many forms. How then am I supposed to feel when feeling's deceived? Sometimes it's better to hold on to someone who lets you believe the lies. Nej, sen nu producentmagi kom in här och fixa till det. Vi vill leka lite med ljudet. Jag vill inte höra. Du vill inte höra? Jag kan bara. Jo, men vi leker runt med. Vi leker runt lite. Lägg all autotune vi kallar. All autotune, nu ska vi se. Sometimes it doesn't even have to sink in, shattering bones. Darkness, deliverance comes into many forms. Hur kändes det? Ja, jag tyckte det var jättekul. Men du körde ju, du är ju singstar nu. Du tyckte att det var kul. Det var intressant var det faktiskt. Mm, verkligen. Det var riktigt jättecoolt, verkligen. Ja. Man tänker ju inte, du vet, man sitter på Spotify och lyssnar på någon låt. Man tänker inte hur mycket olika grejer det går in. Nej, hur mycket göra arbete det är bakom. Exakt. Det tänker man inte heller. Jag ser typ 1000 olika knappar här, men jag vet inte vad två av dem gör. Nej, och det vi har gjort nu är ju fantastiskt småskaligt. Ja, mm. Men jag kan tänka. Ja. Mm. Det finns väldigt stora möjligheter att arbeta med ljud och så. Och det här är bara en liten smakprov liksom. Mm. Pratar man om just att spela in musik på det här sättet, så är ju lokalerna här ganska, alltså de är lite unika. Vi har ju fler studier, så den här studion, vi har ju Isabåsen runt omkring, vi har studio E, C och D. Och alla de här kan ju kopplas samman till en och samma station härifrån kontrollrummet. Okay. Så vi kan separera ut musiker över hela planet. Om man säger. Och de här var de fortfarande och så. Yes, och spela liksom en live-session tillsammans då. Oj, coolt. Så nästa gång jag börjar med göra en låt, då ringer jag dig. Ja. Så kommer jag ihåg. Men tack för att vi fick komma. Ja, tack för att ni hade oss. Tack. Jättetrevligt. Så går vi vidare nu. Yes. Ha det bra. Hej då.